Tittarnas stenhårda kritik om mobbning i Farmen, TV4, S svar, fullt kapabla att... Nya säsongen av Farmen har väckt en del reaktioner hos tittarna som kritiserat bland annat sättet som deltagarna behandlat varandra på. Nu svarar TV4 på kritiken. Det var aldrig en situation där alla gick på bara en person, skriver Joel Bendrick, exekutiv producent för Farmen, till Nöjeslivet i ett mejl. Farmen är nu i full gång och vi har redan fått se mycket hända på gården. Så här beskriver TV4-programmet. Nya deltagare är redo att leva ett liv utan uppkoppling, smarta telefoner, el och rinnande vatten, precis som man gjorde på 1800-talet. Men vistelsen är också en tuff tävling som kräver både taktik och rackarspel. Farmen leds av Anna Brolin och vid hennes sida ser vi Hans Vincent som vägleder deltagarna under programmets gång. I vanlig ordning har den här säsongen bjudit på allt ifrån spännande tävlingar, till fina vänskapsband som bildats, och många skratt. Valde att lämna för att rädda mitt eget skinn. Men det har också kantats av intriger, tårar och tuffa utmaningar för de som medverkar. Bland annat valde Per Eriksson att lämna programmet då han tyckte det var för tufft. Dels för att jag tycker det är svårt att interagera med människor man inte har valt, som är olika en själv. Allt tjafs, bråk och drama är något jag inte vill vara med om. Sen lider jag av psykisk ohälsa och har gjort länge. Jag trodde det var mer hanterbart, men det var inte det. Jag valde att lämna för att rädda mitt eget skinn, har Per sagt till TV4. Stenhård kritik efter agerandet i Farmen. Efter hans avhopp var det många tittare som kritiserade både de andra deltagarna, men också TV4. När ska ni som produktion visa att ni tar lite ansvar? Beteendet där inne är ju vidrigt. Värsta säsongen hittills, skriver en person i kommentarerna på TV4:s Facebook-sida. Vuxenmobbning på hög nivå. Exakt som i Robinson, hur kan detta tillåtas, skriver en annan. Även i Nöjeslivets kommentarsfält på Facebook har en del tittare riktat kritik mot programmet. Såg kvällens avsnitt. Men alltså fullvuxna människor som mobbar, ni borde skämmas. Ni är där för att jobba, inte mobba, skriver bland annat en person. På frågan om hur TV4 ser på situationen med Per skriver Joel Bendrick, exekutiv producent för Farmen, så här i ett mejl till Nöjeslivet. Per var en av flera deltagare som snarkade och upplevdes som störande av andra deltagare i huset. Det var aldrig en situation där alla gick på bara en person, och även de som snarkade fick stöd av andra deltagare. Cornelias tårar framför kameran. Under onsdagens avsnitt reagerade även Cornelia, 28, starkt efter en konflikt med Jennifer och Desiree. Det är ju det ni gör hela dagarna, det har jag fått höra från flera personer. Ni spenderar hela dagarna med att snacka skit om mig, sa Cornelia i programmet, varpå ett gräl uppstod. Det hela eskalerade snabbt med både elaka ord och till sist fick storbonden Jojje gå emellan. I efterhand var Cornelia uppenbart ledsen och kunde inte längre hålla tårarna inne. Andreas kom in till mig i köket idag och skulle berätta för mig att han var besviken på mig för att jag hade pikat honom att han hade jobbat dåligt. Varpå jag känner att jag varit ganska besviken på honom.
Jag känner att folk här inne har varit jävligt elaka mot mig, ganska mycket. De har försökt trycka ner mig. Det har varit pikar och påhopp. Öppnar man munnen så himlar de med ögonen. Det är väldigt mycket hela tiden, säger hon i programmet. TV4:s svar efter tittarnas kritik. Hon upplever helt enkelt att hon blir mobbad av de andra deltagarna. Allt jag gör kommer att vara fel på ett eller annat sätt. De mobbar mig. De försöker åtminstone frysa ut mig och mobba mig. De försöker ta ifrån mig allt jag har. Idag försökte de ta ifrån mig dig och när de inte lyckades blev de jättebesvikna, säger hon till Ronja i programmet. Nyhetslivet har frågat TV4 vart gränsen går när det kommer till konflikter mellan deltagarna innan produktionen väljer att kliva in. Vi tycker att våra deltagare, som är vuxna människor, i de allra flesta fall är fullt kapabla till att lösa sina egna konflikter. Och så bedömdes det även vara i detta fallet, skriver Joel Bendrick i ett mejl, och syftar på situationen med Per Eriksson som valde att lämna.